Hej hej och välkomna till GTA. Idag är ni i en online-server. Det var visst inte så jättemånga innan, men jag tänkte att jag skulle köra lite CO. Så jag tänkte vi skulle ta, jag har beställt lite sån här, vad heter det? Varor. Heter det? Ja, varor. Jag ska åka och hämta någon vara någonstans. Vi ska se vart det kan tänkas vara. Oj. Det var bredvid någon där, ser jag. Men, ja, det kanske funkar ändå. Vi provar, får vi se. Jag har inte kört så jättemycket CEO. Men jag måste verkligen försöka... Dog Stephanie här med att se. Det var ju olyckligt. Jag vet inte vem hon är, men... Hon dog i alla fall, tydligen. Jag tänkte skulle testa och samla ihop lite grejer. Får vi se om det funkar. Take out the Valkyria. Åh, crap. Jag ska plocka ut en helikopter. Okej, det här har varit lite krångligare nu helt plötsligt. Ser vi den någonstans här då? Se om vi kan komma nära den så vi kan plocka ut den då. Se, hur ska vi lyckas med det här då? Shit, den är ju där uppe. Hur fan ska vi kunna plocka ut den där nu? Det var inte det lättaste, hörni. Ah, vi får göra så här. Vi får ringa in vår buzzer, tror jag. Annars får vi aldrig ut den där. Får vi prova att ta den med den då? Då kanske vi kan lyckas om vi har tur. Jump in the chopper! Get to the chopper, som man sa Arnold Schwarzenegger. Det är precis vad vi gör där. Vi hoppar i helikoptern och så tar vi missile. Och så ska vi se om vi kan flyga i fatt den där Valkyrian. Se och panga ner den lite då, får vi se. Är det den som har varorna, man tror? Kan det vara det? Nej. Vi fick ju upp en punkt på kartan där vi skulle åka och hämta varorna, men sen helt plötsligt take out the Valkyria. Det var ju lite strange. Men vi provar väl, får vi se vart är den. Där uppe är den. Och vad högt upp den var. Ja, det här får la gå. Det får la gå, som man sa. Vi gör ett fräst, va? Måste samla på lite varor i mina lager. Jag köper killen idag. Har inte så där jättemånga lager där. Har två små bara. Men, oj. Hur eller hur så måste jag ändå fylla upp även dem. Lagren. Så vi ser om vi kan slicea den här gubben som flyger här med. Det kunde vi visst. Japp. Det var inte så svårt att slicea honom kanske. Nu ska vi bara se om vi hittar lådan här någonstans. Collect the jewelry. Smycken var det tydligen. Det här ska nog gå bra, ska ni se. Som sagt, jag har tjejen som jag kör på. Har ju lite mer. Kan vi plocka upp den där? Sådär är det. Tjejen har jag lite mer lager på. Jag har två mellanstora och två små. Man kan ha fem. Jag har bara fyra på henne. Jag har två små på killen. Det var dyrt att köpa allt till båda gubbarna. Så därför har det blivit så här att jag har köpt
lite mindre grejer på killen och desto mer på tjejen. Hade jag bara kört på en hade jag kunnat köpt det mesta. Men som sagt, det blir dyrt. Och jag vill köra lite på båda två. Tjejerna är så pass högt med. Jag är uppe i 260 någonting. Snart 270 har jag för mig det var på tjejen. Så därför tyckte jag det skulle bli kul att köra lite på killen med. Egentligen är det väl onödigt, men det är lite roligt att få prova på lite olika, tänkte jag. Börja om från början lite, men nu har jag gått upp rätt så högt med killen. Jag är uppe på, vi ska se här när jag har landat, om vi kan se vad jag var uppe på. Jag tror jag var uppe ganska högt på honom också. Jag var väl uppe på en 60 någonting. Nej, 70,5 till och med. Oj, där ser man. Och jag har en låda här. Yay! En låda. Det var mycket, hörni. En låda i det här. Men vi ska testa, vi ska göra så här. Vi ska flyga tillbaka till kontoret. To the office. Vi tar 34D och flyger. Eller 340. Jag tyckte det stod 34D. Ska det nog vara? Nej, 340 är det nog kanske. Jag tänkte vi ska testa och köra några sådana här CO-grejer innan det kommer in för många. Nu helt plötsligt vart det mindre. Vi kanske skulle ta och se om vi kunde bjuda in dem i crewet. Eller i organisationen. Ja. Eller varför inte? Vi kan ju prova, får vi se. De kanske vill vara med. Vi testar. Ett litet tips. När ni flyger med någonting, som jag gör nu, till exempel en helikopter. Den här har jag köpt, så den har jag på Pegasus. Därför har jag den här, kör VIP. Har man ett headquarter och kommer och flyger så här. Och sen när man kommer lite över här som ni ser, så kommer upp i vänstra hörnet där uppe. Press right to the tab to land and enter the office. Gör ni det så behöver ni inte landa själva. Utan de landar helikoptern åt er och ni hamnar inne i the office. Enda problemet då är att när ni ska flyga iväg sen. Kommer ni få köpa en ny helikopter eller köpa, ni kommer få beställa en ny helikopter och så vidare. Och få betala om ni gör det inne i disken hos tjejen. Eller killen, eran associate. Landar ni den själva och går ner så här så kommer den stå kvar här uppe när ni går ut nästa gång. Om inte någon annan spelare har förstört den, vill säga. Det händer också. Men man tjänar... Jag tror det är 3000 på att landa själv mot om man ska beställa en ny sen. Nu när man är CEO och har köpt en sån här helikopter så har man den ju gratis. Men om man beställer den av tjejen här inne i kassan så kostar det 3000. Bara ett litet tips. Vi ska se om vi ska göra så här, testa och... fråga om de vill vara... Om de vill vara med mina... Om de vill vara sån här association eller vad det heter. Se om det händer något de kanske vill vara. Vi får väl se. Åh, jag är tvungen att dricka något. Det har varit så rackarns varmt här idag. Vi ska se, vi hade väl... Var de två inne? Och kanske vill tjäna lite pengar. Man vet aldrig. De var i två olika crew i alla fall, ser jag. Ew. Kevin Tollan 95. Han var 6 solid. Oh. Det lät lite otäckt.
Det lät verkligen otäckt. Det verkar inte som om de vill. Ska vi testa en gång till får vi se. Jag har redan bjudit in dem här. Tänkte bara se om de ville komma in. Invite to office. Se om de vill komma in i mitt office då och se hur jag har det. De kanske vill komma, vem vet, vem vet. Jag kanske skrämmer dem. Vi ska se. De är 27 och 26. Jag inte frågar den som är den, men jag tror faktiskt jag har kollat lite på mappen här förut. Och vi ska se, där åker en av dem. Där han Kevin. Var är den? Han åker åt helt fel håll, så han vill säkert inte vara med. Där har vi Steffen i alla fall. Vad gör hon då? Ah, titta! Hon är min CEO nu. Eller associate. Då ska vi se om hon vill... om hon vill komma in till mitt office här då. Invite office. Ja, jo, men titta, hon är inne. Hej, hej. Hej, hej. Här har vi en kompanjon. Vågar hon komma in, man tror? Hallå. Kom in du. Se om hon vågar sig in. Kanske inte vågar sig in. Jag tänkte vi skulle ta och fixa. Vi är ju fortfarande bara tre inne här. Så vi kan ju beställa några mer grejer. Då får vi se om vi ska gå och hämta. Kan vi beställa några mer hit? Ja, det kan vi göra. Ska vi testa två med en gång då får vi se. Vi beställer två grejer. Får vi se. 8000 kostar att beställa då. Jag har ju inte så där jättemycket grejer. Vi ska se om hon vill följa med här nu då. Ska vi se. Exit to roof. All exits to roof on foot. Ska vi se om hon hänger på. Nu vet jag att hon kommer följa med mig ut i alla fall i och med att jag har valt det. Vi får se om hon förstår att vi ska upp till helikoptern här då. Just ping the collection location through to you. Pick up the goods and bring them back to the warehouse. I don't anticipate any trouble. Jag ser om hon förstår att hon ska hänga på upp här då. Kommer hon flickstackaren? Var är hon någonstans? Jo då, hon kommer. Då hinner vi titta vart någonstans det här är då. Vart ska vi? Dit bort ska vi. Se om hon... Så, då ska vi se. Då ska vi åka och hämta två lådor och sen leverera dem till warehouse. Hoppas hon tycker det är kul nu, för hon kommer tjäna lite pengar på det här. Så får vi se om hon kanske tycker det är lite spännande att tjäna mer pengar. Det är lite synd att man inte kan prata med spelarna. Eller kan man ju, men jag vet inte redigt. Vi ska se. Hon har säkert gjort det här någon gång förut.
Hon vet i alla fall vad vi ska göra. Hoppas jag, för hon ser ju det här med. Men hallå. Shit. Okej, vi får ta. Men du. Hur gjorde han då? Okej, vi tar väl den här motorcykeln då. Åker i fatt den där varorna, får vi se om det funkar. Hoppa på, vi ser. Jag tror nog hon vet hur vi ska göra det här. Jag misstänker det i alla fall. Så vi bara ser om vi kommer i fatten här nu. Det var ju inte den snabbaste vi fick tag i, måste jag säga. Moped var det, EU-moppe fick vi tag i. Jädrar vad han drar iväg med sin lilla husbil. Allvarligt. Alltså hur fort kör han? Vi skulle ta helikoptern istället. Men ja. Skitsamma. Vi åker efter i alla fall. Och så får vi se om vi får stopp på honom. Det är inte varje dag man har en böna på bönpallen som man sa. Hon håller händerna stadigt om mina skinkor, det ser jag allt. Vi ska se, men kommer vi i fatt eller vad är det för? Alltså jädra vad den går husbilen. Allvarligt. Hur jäkla fort kan en husbil gå? Och det värsta är att vi ska ner hela vägen till stan sen med den här jävla husbilen med. Vi kommer inte i fatt. Det går ju för sakta det här. Hör du Stephanie? Spark på där bak. Jag försöker inte göra för mycket som man kör i här med henne. Det vore ju... Men nu börjar vi komma i fatt, va? Tror jag. Nej, inte stick i bomb. Snälla då, vi ska inte spränga den. Vi ska inte spränga den nu. Vi ska skjuta föraren och ta bilen ner. Kan de skjuta föraren där, tror jag. Nu så. Nu fick vi där på en. Slänger vi ut honom. Åh, shit. Nu kom det däremot fienden där, ser jag.
Så vi ser bara så vi inte dör här, för då vore det ju synd. Ska vi se. Kan vi... Jag ser inte redigt bakom den när jag slänger, men vi chansar på att... Bra! Det är nu så. Jaha, då är Steffen och jag på husvagnssemester då. Det går ju skapligt, det var ju lite myspys måste jag säga. Se om vi kan se henne här inne. Ja, där sitter hon. Frugan och jag på husvagnssemester, eller husbil. Lite spännande. Vi vet inte vart vi ska åka redigt, bara om vi åker till lagret får vi se om vad vi hittar på. Det hade varit lite kul om man kunde prata med henne nu. Då hade hon säkert undrat, vad är det här för en stolle? Här bjuder han in mig. På husbilsemester. Och så har han ingen husbil utan han åker och stjäl en husbil. Japp, så funkar jag. En kopp gaming. Gillar ni såna här klipp får ni jättegärna tumma upp. Jag tycker själv att det här var lite speciellt roligt. Med tanke på att jag känner inte människan i fråga. Hon är med här och kör. Jag får väl skriva till henne sen att du är med på YouTube. En kopp gaming. Får se vad hon säger. Lite spännande. Men i alla fall... Nu har vi tagit emot den här då och levererar den här. Jag hoppas att hon får pengar för det tråkiga är att förresten jag vet inte om jag kan skänka pengar nu. Vi ska se. Inventory cash. Nej, där kan jag inte skänka pengar. Jag måste ju kunna ge henne, hon får ju betalt vet jag i alla fall hur eller hur. Men... när man säljer varor vet jag att man kan inte ge pengar för det man får. Det är lite tråkigt faktiskt. För det skulle jag jättegärna vilja kunna göra. Kunna skänka pengar då. Så när man har sålt varor till exempel. Jag vet att det stora lagret det var ju över 2 miljoner. Och de som är med och hjälper den då, för då måste man vara flera nämligen för att kunna sälja allt på en gång. De får alltså ingenting betalt. De får 2000 kronor var 50 minut eller något sånt där tror jag det är de får betalt. Men däremot om man samlar varor som vi gör nu så hoppas jag att jag kan ge pengar till henne. Jag är inte säker, men jag hoppas... Jag hoppas det, för det är en av anledningarna till att det är roligare att köra flera och då vill man ju också kunna dela med sig. För jag tycker det, jag föredrar ju det i alla fall. Men vi får väl se. Jag hoppas vi kan ge lite pengar här sen när vi väl har levererat det här. Vi får se. Hon får väl något i alla fall. Hon får en husbilsemester med en kopp. Det är alltid något. Men som sagt, vi får se. Hon undrar nog om jag har körkort. Och, jo, jag har körkort. In IRL som det heter. Jaha, där kommer ett airplane. Det var han, Kevin Toland. Kevin Toaland som kom där. Oj, sorry. My fault. Men vad långt det var. Och vilken bil att köra sen då. Hade det här nu varit en full server så kan jag lova att vi hade varit sprängda innan vi ens hade hämtat den här husbilen. Vilket är lite småtråg. För nu skulle jag väl åka till beachen och ställa upp den här och ha grillparty med Stephanie.
Det hade inte varit helt fel. Frågan är varifrån hon är. Stephanie låter ju som engelskt eller amerikanskt. Men i alla fall, nu har vi fixat första med Stephanie. Hon har varit med här och gjort det här. Och det är lite, det är roligt att vara flera. Det hade varit ännu roligare om man hade kunnat prata med henne. Hade det faktiskt varit, men jag är i alla fall inte ensam i husbilen. Jag har med mig Stephanie. Ska vi se, nu kommer han efter där. Kevin. Vi ser vad han vill då. För han var, jag vet inte om det var han eller om det var någon annan kille, men det var någon som dödade Stephanie så många gånger här förut, och då vet jag att hon gick in i passive mode. Bara hon inte blir åksjuk, stackaren här nu. Snälla. Jag kan också tuta. vi ska se. Jag har redan gått 30 minuter på det här klippet bara att köra den här jädrans rackarns bilen. Så vi får spela in ett klipp till, får vi se. För jag tänkte att jag skulle köra några till sen CEO. Man skulle kunna göra lite andra saker också. Men jag är mer sugen på att samla varor nu medan det går. Så vi ser om vi kommer in här då. Så, då fixar vi det. Special cargo delivered. Tar vi lite läsk på. Det var inte dumt. Då har vi fixat det. Som sagt, gillar ni så här klipp så tumma jättegärna upp. Det kommer en fortsättning på Stephanies och Enkops äventyr. Det lovar jag. För jag kommer spela in ett till alldeles strax. Men jag tackar för idag. Och tumma jättegärna upp och följ min kanal Enkop Gaming. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. Hej då.